Ups. Det här är alltså lite VIP. Det här får inte vanliga lekmän vara egentligen. Vad gör du nu då? Gnugga bollen. Har inte sett va? Ni måste se Kingpin, grabbar. Åh, stanna på denna sidan, ja. Åh, stanna! Snyggt! Tja, det heter Fimpen här. Äntligen dags för en ny resa. Men den här gången är ny skepnad. Under de två senaste åren har jag besökt alla SHL-klubbar och tagit med an lagets stjärnor i diverse hockeyutmaningar. Det har gått sisådär. Den här säsongen lämnar jag hockeyn och går över till en helt annan värld. Istället för tjeckiska dragskott så blir det smashar, dunkar, strikes och bisakletas. Det blir som vanligt surr med spelare och fina möten med mina nya lagkamrater. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Kommer till Ängelholm, Rögle BK. Spelarna är förmodligen överlyckliga att jag är här igen. En tredje gång. Let's bowl. Det är lite kul i Ängelholm. Vi är lite tidiga. Vi hade tänkt att komma först om två månader. De håller på att sätta upp en staty här på mig. Materialförvaltare Fidde står och övervakar. Fidde! Rätt bra touch, va? Och så använder de inte ens mig i powerplay. Ser ni puckarna på mitten lilla Fiddes lilla hög? En sån här läge får han bara en gång i livet. Nu är det i och för sig träning, men jag... Någon jävel måste ta ner puckarna. Upps. Kolla, Antetina tycker det är kul. De kör lite bollen tillbaks här. Det är Bristedt, han är en jävla... Kommer inte bli någon svår utmaning här! Leon tror att det här är en jävla lek, att jag är här latchad. Jag registrerar allting, jag ser att han drar lite åt höger. Jag måste ställa om mitt spel helt, men det är lugnt. Så att jag tar med mig allting till bowlingbanan. Du är taggad? Ja. Jag vet hur bra jag är. Vi bowlar på isen. Bowlar i bowlinghallen, jag bara. Ja, bra. Blir det sådana tröjor också? Blir det så snygga? Så kan jag bara köra så här. Jag har inte vunnit en enda utmaning på is. Jag tänkte, nu kör jag off-ice alla utmaningar. Ja. Jag tror att jag kommer vinna om. Är du klar nu? Ja, nu. Det har gått i pension. Lagt av på riktigt nu. Ja, det finns alltid en dröm. Man vet inte. Abbott kanske hör av sig. Han faxar mig i fjol, men då tackar jag nej. Kolla Leon, nu åker han och frågar Jelinas där borta, tror jag. But do you have any bobbling tips? Säkert. Och han säger bara, you're on your own, kid.
fan är ni här och kollar? Ja, fint. Det är bra. Det är du som är Amazon. Jajamän. Vad i helvete ska du göra? Jag ska spela bowling mot grabbarna nu. Har du bytt spår? Ja, det gick så dåligt på hockey så jag fick börja med bowling. Ja. Och din påg, han har inte... Nej, han får köra hockey ett tag till, men han har ju varit här och fått stryk precis. Ja, vad synd om han. Nu ser straffarna ut i år. Dåligt. Såg du på Everberg? Det såg du på Everberg. Ja, jag ska gå in och kolla Tobbe. Har ni smakat hans mos någon gång? Vi har smakat hans mos. Ja. Varför tror du vi tittar på hjärnan? Jag håll flabben på dig. Jävla gubba jävel. Hörrni, ta det lugnt då. Ha det bra. Vi syns i finalen. Ja, det gör vi. Hörru, Moset, har du lyssnat på mig? Ja, alltid. Blev det en höjning efter du varit med i resan? Dubbeltub. Vi sålde mus som fan. Jag sa till grabbarna bort att man ska ha spiskummin i. Nej. Till någon annan nykomling som har kommit upp? Nej. Är det mos idag på menyn? Nej. Ja, men du ska få jobba vidare. Jag vill bara kolla. Tack. Ja, du är i bowlinghallen. Ja, jag kanske blir en sån här sen. Jag ska spela mot Lesund och Bristedt. Det de inte vet om är att jag har tagit hjälp av ett proffs. Jag kommer inte lämna ett slump, jag ska vinna varenda utmaning. Och det är Sandra, hon står faktiskt och kysser en pokal där borta. Och det är gott nog för mig. Kolla, nu har hon precis slagit en strike också. När han kommer in. Tja, Sandra. Hej! Det här är Sandra Andersson. Bowlingdrottningen har vunnit SM, EM och 2019 tog hon individuellt brons i VM. Samma år blev hon den första svenskan att vinna på den amerikanska proffstouren. Nu har hon fått det nästintill omöjliga uppdraget att lära mig att bowla. Så, Linus strikes. Emellanåt. Hur många egna klot har du? Många. Det är materialsport. Så att det är det materialsport. Ja, det är det. Det är därför jag tagit med den här lilla pärlan hemifrån. Fin, men jag tror inte du ska spela med den idag. Här ska du se på fin, grejen. Det är en fin bag också. Ja, visst är det. Den är snygg. Den är snygg. Den blir snyggare. Det är lite klass. Det är perfekt. Känns den bra? Nej. Ja, men det är... Det är ett litet problem. Ja, det är inga hål i. Nej. Du tänker att jag kör som han Jesper Svensson. Det hade varit coolt att se, men dubbla. Jag tror att vi ska fixa lite hål i den. Ja, och det fixar du här. Nej, men inne i pro-shoppen så kommer de att hjälpa dig med det. Vilken jävla snygg boll det bara, Djurgårds. Han står bara Djurgårds i smygigårdare. Tjena! Tjena! Är det här man borrar? Jajamensan! Tjena! Kim. Det här är klotborraren Kim, Sandras bror. Precis som Sandra så mer eller mindre bor han i bowlinghallen, som ägs av deras föräldrar Eva och Peter. Höger eller vänster hand? Höger. Perfekt. Bara att jag var tvungen att kolla på att jag hade just i den hälsa höger. Du ska få stoppa i din tumme i det hålet. Då ska vi se. Mm. Det är där man känner. Ibland får man in dem för långt på bowlinghallen så man... Ja, då får du problem med lederna. Så det är problem med lederna är problem med att fingrarna åker mer ner med klotet. Det är mest det jag är rädd för. Att det... Nu har vi tre hål till hand där. Hur känns den? Ska vi... Ja, det är bra balans. Vi filar lite. Får tummen kanske? Ja, det är litet lite. Om jag ska ha tummen kvar. Det är ändå några avsnitt kvar. Ja. Yeah. Tungt det var. 15. 15.
Alltså för andra, för mig är det inte så tungt. Nej. Jag som är så stark. Ja. Man borrat upp klotet. Sen tvättar man det lite så här. Nu är det uppborrat och klart. Snyggt! Och tvättat. Då är du redo. Man oljar banorna för att det ska gå snabbare, eller vad? Det är för att sätta egentligen svårighetsgraden på sporten, så att säga. Man kan lägga oljan på ett visst sätt så att det blir väldigt enkelt att spela. Och man kan lägga oljan på ett visst sätt för att göra det väldigt svårt. Då är det därför jag spelar dåligt slutet. Exakt. Helt fel oljat. Ja. Vad är det för olja vi kommer köra på idag? Som man vet, som är förberedd. Vi kommer att spela på någonting som vi använder till vår korpbowling. Så det är en lite lättare, men det kan vara tufft ändå. Så, ja. Det här är lite mer som jag var som hockeyspelare. Jag var en grinder som mest kämpade mycket, inte så mycket känsla. Och det är lite som det klotet var. Att det är lite mer går rakt. Exakt. För det här, vad jag förstod, är ett spärrklot. Och det ska man liksom bara gå in och döda med. Det är ju meningen att det ska gå rakt, så det är inget fel på klotet. Nej. Det gör vad det ska göra. Okej, men finessklotet är det första och det är lite mer det som du... Ja. Oj. Ja. Då får jag lov att ge dig ett litet tips här. Det du ska tänka på när du väl släpper iväg klotet, det är att vi inte ska dra för mycket på det här hållet. Okay. Utan tänk dig att tummen ska vara rakt fram. Rakt fram? Ja, rakt fram. Och så gör vi lite med fingrarna. Inte för mycket så här. Bättre. Bättre, men det skulle bli lite... Som sagt, den är svår. Ja, det här är svår olja. Så ni vet det nu, ni som kollar. Det är svåraste oljan. Det här är alltså lite VIP. Det här får inte vanliga lekmän vara egentligen. Kan man ha några år i ligan så att säga, man ska få komma tillbaka. Åh, jäkla. Allting är ju inburat här och det är ju för skaderisk. Ja, vad coolt, det ser ut riktigt så här gammalt väveri liksom. Nu ser inte ni någonting, men det är verkligen kul. Så river ju först bommen ner käglarna. Och sen sätts det upp ner. Då kan man ju sluta söka jobb på bowlinghallen och sätta upp de här. Ja, det blir inga så här kägelpojkar inte. Nej. Får jag ändra min LinkedIn. Jag har ju suttit och sträckkolla YouTube på bowlingfilmer. Då har jag sett massa trickshots när de skruvar runt ett ansikte eller någon som ligger där. Ja. Ska vi kunna göra det? Ja, vi får väl testa. Hur mycket marginal tror du vågar? Jag tänker för hur min mycket skull. Marginal vill du ha? Alltså, jag vill ju överleva. Jag tänker så här, jag lägger mig så här då. Så. När jag börjar se här, när ska jag tänka att hon är helt fel ute? Ja, men den är där, så är det nog dags att reagera. Det kommer inte vara något sånt här, utan så att jag ligger så här. Hon är proffs. Det kommer skruva sig bara. Och det här är ungefär lagom. Ja, kanske lite längre hit. Ja, men så kanske. Du gillar mig fortfarande, va? Ja, jag behöver dig. Ja, just det. Ja. Eller gör det egentligen. Ja. Jag har inte mycket att förlora. Det är bara ett huvud. Det får bättre att fixa nytt om det lossnar. Alltså det här känns läskigt. Också. Kostar det mig någonting om ni inte gör en säsong 3 om det går åt helvete eller? Står inte och snacka oklart där borta. Men man hör bara, det är lite oklart hör man där bortifrån bara. Ja, det är en bra reaktion. Jag har aldrig gjort det här innan så jag är faktiskt lite nervös. Berätta inte det för han. Oh. Vågar du flytta länge? Kanske får flytta lite jag också. Vi klarade det. Han håller på att tjuvträna i. Det måste vi också få göra.
Det här är Leon Bristedt och Erlend Lesund. Leon, som har gått och blivit assisterande kapten sen sist, får återigen äran att utmana mig. I sällskap har han den norske landslagsbacken och tacklingsspecialisten Erlend, som gör Fimpens resadebut. Kenny, så är det era två tränare. Det är många sköna Rögle-legender. Är det någon som vill testa en gång eller? Känna en? Det måste vi göra några. Kan jag prova? Ja. Kan ni testa? Jag ville bara visa att man är eget klot, så att säga. Vad säger du? Det är för tung den där. Nu hörni, ni ska få lite prylar och sånt. Ja. Jag kommer inte spela själv. Sandra kommer lira med. Nu undrar man det är så sitter hon där. Hon som kysser den där pokalen i... Där kommer hon ju. De sa... Tjena. Hej. Hej. Tja, Leon. Sandra. Ja, och ni ska få känna lite på banan så länge. Ja. Ja. Det är jävla mycket olika oljor på va? Så att det... Ja, men just det. Vad ska man ha för... tyngd på kloten. där är ju färger på de som ligger i hyllorna. Ja. Så att jag skulle gissa att ni nog kan klara av de som är lila i alla fall. Lila? Det står 14 på dem. Oj, okej. Okay. Jag kanske inte ska ge er dessa tipsen. Jag ger inte dem för mycket tips. Jag känner direkt att du är för snäll. Sikta bara mitt på den där. Det där var väl inget svårt. Lufta fingrarna. Alltid. Kommer händerna i hålet när man skruvar? Eller fingrarna? Fingrarna har du, ja. I hålen när man skruvar. Händerna, ju. Oj. Oj, oj, oj. Skämta! Jag sa att den där jävlar. Vad gör du nu då? Gnugga bollen. Har du inte sett? Har du inte sett? Ni måste se Kingpin, grabbar. Vi börjar med snabbt. Där, ja! Ja, det är bra. Ska jag ha varsin sista? Men hell. Fan, du är spinn på dina liv. Jäklar! Ja, vad tror du då? Nej, det här... Matchen i matchen blir oss två mot Fimpen och sen får det andra tänka att det får gå sin gång. Sen tror jag att vi kan psyka lite kanske. Ja, det hoppas jag. Tror inte hon pallar inte presset. Nej. När vi börjar psyka på slutet här. Så. Nej, lite glidningar från sidan så ja, kan Sandra hamna i balans. Det blir bra. Kanske. Ja. Jag tänkte vi går igenom Sandra. Vi spelar ju på 10:an, 9:an. Ja, 9:an ja. Här. Jag kommer ofta gå hårt över 2:an. Lägger mig där. Ja. Stryka dem. Jag tänker att du får... Antingen går du den vägen. Så. Ska jag försöka inte komma så långt ut i rännan där? Nej, det måste du vara här. Du kan få börja på den. Ja. Så blir bra. Eller så gör vi bara så att du spärrar allt jag ger till dig. Var snäll bara. Ja. Så ska det gå. Alltså, jag gör ingenting. Om jag gör dåliga slag så är inte det för att jag är taskig, utan det är bara för att jag är dålig. Okej. Okay. De här grabbarna är, som jag sa, de leder serien just nu när vi spelar in. Så att de är lite självförtroende. De har lite för mycket självförtroende. Tycker du slår på halva dörren och så kommer in med deras vattenskalle. Ja, exakt. Då är det dags att plocka ner dem på jorden. Förutsättningar. Jag och Sandra mot Leon och Erlend. Lagen spelar varsin serie och jag står först i varje ruta. Högst totalpoäng vinner. Game on! Det här är så jävla viktig start också. Då är vi igång. Vilken jävla press. Det är nerverna. Ja. Ja, det är nerver också. I... Så här ska det vara i bowling. Baje. Där ja! Det var en bra start. Så bra, vi har upp det perfekt för ja, det. Ja, exakt. Jo, men det var en jävla kort. Ja. Ja, nu är jag igen då. Ja, det går snabbt när man spelar bra. Ja, det går snabbt när man möter proffs. Nu jäklar. Tunn! Norskarna kryper under skinnet på det. Någonstans mitt emellan de två så blir det väldigt bra. Aj då.
Den där är ganska svår att spärra. Jag tror vi tar den lite från höger, va? Höger till vänster? Ja. Ja, gillar. Jag gillar. Bra! Lite ungefär sån. Ungefär så, va? Ja, ja, nu får vi nog steppa upp. Lugn och fin. Jag har inte kommit igång ens. Där någonstans. Ja, då. Den där är svår att spärra. Den är svår att spärra. Om vi ska snacka svåra spärrar. Det är ett bra försök. Igen rätt bra. Det är bra. Ja. Vi har en ring runt en sjua, vilket jag tror är bra, eller? Det betyder att det faktiskt var en svårare uppställning att spärra. Ja, det är bra. Nej, jobba in. Det menar så där. Ja, det där ja. Det är 52-51 till oss. Ja, jag tänkte att våra spärrar var ganska bra då. Man brukar ju säga det. Sjätte rutan till åttonde rutan, där avgörs. Ja. Eller säger man så? Nej. Nu gör jag vi. Jag brukar alltid säga det. Sista rutan så är det väl triple strike som gäller, inte? Ja. Och sen tror jag vi har, det är viktigt att hålla ner i fimpen striker. Då har vi en ganska bra chans. Jag tror inte vi behöver oroa oss för dem. Nej. Bra poäng. Ni har stängt ner oss helt. Men jag känner som att jag tar en onödig tvåa i anpassom varje gång jag gör ett dåligt slag för henne. Och så får hon gå in och köra boxplay och rädda upp mig. Alltså, ja. Den där känslan har man ju haft ett par gånger. Ner med klubban nu. Jävlar. Inga slashings. Nej! Eller? Så ett betal på den. Nej! Det är bra. Jobba in. Nej! Och den missar. Det där kan vara... Vi är tillbaka i matchen. Det var väldigt, väldigt bra. Bra. Det är bra. Ja, det är bra. Jävla bra. Nej. Nej. Åh, den där är så viktig alltså. Ja. Bra. Riktigt bra. Mm. Vänster, vänster. Den där är inte kul. Så nära. Nej, så tappar jag den. Vilken jävla utdelning. Ja, det var bra utdelning på den. Ja, det står nu 111-111. Inför sista. Inför sista rutan. Jag ska ta en strike. Ta en strike. Det är bättre. Är det någon, jag har sparat den jävla strike. Är det någon om man ska lägga en strike i sitt liv så är det nu. Avgörande. Ja, det kan faktiskt gå. Ja. Åh, vad viktigt! Ja, det var bra. Så många, många käglor nu är väldigt bra. Viktigt. Du måste spara eller strike. Åh, stanna på denna sidan, ja. Åh, strike! Snyggt! Nu måste du slå en spärr eller en strike. Lämna hål på den. Splitt också. Nej. Jaha, nu Sandra, nu tycker jag det är så här gentleman's tips här. Nej. Man ska ta den från utsidan på högra käglan. Så höger utsida, högra käglan och så käglan till att glida av. Fan, jag kommer ångra att jag lät dig tipsa om det om han sätter den. Ja. Det är riktigt nära. Är det avgjort då? Det måste vi får inte köra igen va? Som de fick? Nej. Nej, tyvärr. Jaha. Det var viktigt. Grattis då. Ja, men du, ni var fan bra. Alltså. Ni får ju sadla om ni vill. Det. Vi får se. När kroppen säger ifrån kanske. Ja, exakt. Jag var lika nervös nu som jag var i SM-finalen. Då kan man fatta dåligt psyke. Jag har en liten present. Nu vet jag att ni tänker så här. Åh, pappa, vi ska få varsitt klot. Mm. Tyvärr inte. Det är bättre upp, kan jag säga. Fimpen klot. Här, grabbar. Kan ni springa runt typ på stan. Det är senaste modet i Haninge. Så fint. Ja. Tack. Wow. Jag har de här sköna frillan också. Från på, eller? De blir grova på bobblad.
här är alltså bara en vanlig jävla serie. Jag brukar alltid köra in när jag går ut på krogen en fredag, så går jag ut, bovlar och bovlar upp lite och sen... Man blir och sen den tischa. Ja, Sandra. 130-120. Det avgjordes kanske inte på sjätte till åttonde som jag sa, men sista rutan. Det var då vi var som starkast. Men du kom mer och mer in i det och avslutar riktigt, riktigt bra. Ja, men kan det vara att dina tips sjönk in där lite senare in i matchen? Ja, du ska bara ge det lite tid. Ja, så. Ja, du måste marinera lite först när det går liksom... Det ska ta sig från hjärnan ända ut hit och det tar ju liksom mer än bara timmar. Sandra, det har varit skitgrymt att få hälsa på dig. Det har varit jätteroligt att ha dig här. Ja, tack. Och nu ska jag hem och köra bowling mot alla jag känner. Det gör du helt rätt i. Du har ju lite extra knep nu ja, du kan använda. Ja, jag har ett jäkla självförtroende också. Ja. Så tack för idag. Tack själv. Ja, då var hon bovlare också. Säsong 3 började precis som planerat. Käglarna flög åt alla håll. Jag krattade manegen, Sandra spärrade. En väloljad maskin. Det var härligt att få en inblick i den bowlingtokiga familjen Anderssons liv. Hojta till om ni vill adoptera den förlorade sonen. Men Aaron och Leon, häng inte lätt för det där. Jag och Sandra har inte förlorat en enda match. Nu rullar jag söderut för att öva på svingen. Nästa stopp, Malmö. Four! Nu ska jag se här nu. Nu ska jag våga här. Ja, men den där skulle kunna lägga närmare Fimpen, tycker jag. Ja, ja, närmare Fimpen, ja. Ja! Det är fan guld! Jag är för fan ingen boll.